här, Hermione. Jag ska gå och se om det är dags att rädda Sirius. Var försiktig, Harry! Harry var fortfarande påverkad av tidvändaren och skyndade sig ner mot sjön. Han var tvungen att få veta vem som hade kastat patronusbesvärjelsen som räddade honom från dementorerna. Hade hans pappa kommit för att hjälpa honom? Hade James Potter kastat en trollformel som räddade Harrys liv? Sen förstod Harry. Han hade inte sett sin pappa. Han hade sett sig själv. Vänta här, Hermione. Jag ska gå och se om det är dags att rädda Sirius. Var försiktig, Harry! Harry var fortfarande påverkad av tidvändaren och skyndade sig ner mot sjön. Han var tvungen att få veta vem som hade kastat patronusbesvärjelsen som räddade honom från dementorerna. Hade hans pappa kommit för att hjälpa honom? Hade James Potter kastat en trollformel som räddade Harrys liv? Sen förstod Harry. Han hade inte sett sin pappa. Han hade sett sig själv. Alla de där dementorerna. Det är mycket, mycket avancerad magi.
Jag visste att jag skulle klara det. Eftersom jag redan hade klarat det. Låter det vettigt? Harry, vi måste rädda Sirius från tornet och ta oss tillbaka till sjukhusflygen innan någon inser att vi är borta. Okej, sätt fart! Sirius, du måste gå. De är här när som helst. Fort! Flyg nu! Hur ska jag kunna tacka? Flyg! Vi ses igen. Du är verkligen din fars son, Harry. Nyheten om Sirius Blacks flykt spreds över skolan som en löpeld. Ingen visste hur han hade klarat det. Harry, Ron och Hermione behöll det de visste för sig själva. Dessutom var det dagen för slutproven och alla vännerna var inte lika väl förberedda. Jag fattar inte hur du ska kunna klara dina slutprov, Ron. Du har inte pluggat ett dugg. Jag? Du då? Du har ju tillbringat all tid med efterforskningar till Vingfålets försvar. Snälla Ron, vad tror du om mig? Jag använder tidvändaren till att plugga såklart. Jag tänker få högsta betyg. Hon har visst svar på allt, eller hur? Tråkiga nyheter, Ron. Du har carpe retractum examen först. Det är bäst att vi går upp till professor Lupins klassrum. Ska vi ta porträttgenvägen till tredje våningen? Eller trapporna? Hör du Harry? Här borta! Ja, då var det dags. Jag är redo för slutprovet, Ron. Tycker du att jag ser febrig ut? Bra försök, Ron. Harry och jag möter dig ute på borggården efter våra prov. Hej då! Det var kul att känna dig. Åh, där är du ju, Ron. Är du redo för slutprovet? Ja, faktiskt så... Ja, då så. Då sätter... Jag måste varna dig, Ron. Det här provet är ganska svårt. Och även lite farligt. Farligt? Om du vill få ett perfekt resultat måste du samla ihop alla 5 utmaningssköldarna. Sätt igång, Ron. Lycka till. Carpe retractum! Carpe retractum!
Carpe de Plastum! Carpe Plastum! Carpe de Plastum! Thank you.
Pulso. Carpere tratto. Carpere tratto. Carpere tratto. De pulso. Carpere tratto. Fantastiskt jobbat, Ron. Ett perfekt resultat. Du har helt klart bemästrat Carpere tratto-besvärjelsen. Tack, professor Lupin.
jag hoppas att du har förberett dig på slutprovet, Miss Granger. Absolut, professor McGonagall. Tack vare tidvändaren jag fick låna av er. Det här kan bli en lite hårdare utmaning än våra tidigare övningar. Samla ihop alla 5 utmaningssköldarna för att få ett perfekt resultat på ditt prov. Nu kan du börja.
Det är pulsen! Det är pulsen! Det kan bli knepigt. Thank you.
här kan bli knepigt. Det var 100-procentigt, Miss Granger. Precis vad jag väntade mig av dig. Tack, professor McGonagall. Jag önskar verkligen att terminen inte var över så snart. Det är så mycket annat jag vill lära mig. Lugna dig, Miss Granger. Om inte för din egen skull, så för resten av oss.